Ah, Lucy. Jaha. Hallå Lucy. Jo. Ja. Det är så jävla roligt. Kör på mig Lucy. Vad fan var det där då? Vad hände nu? Det är smid. Nej, det var inte. Det var smid. Fan, vad flög! Vad hände? Va? Alltså, jag Lysin kubade Reike. Ja. Han hoppade till honom. Jag kubade honom. Han flög upp som en jävla vante. Det var epic. Ja, jag måste bara vänta in den. Jag vill gå för Wayne.